välkomna tillbaka till en ny video. Idag är det så här att jag har blivit utmanad att dricka lite long drinks. 8 stycken. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. På tal om 8, jag tror klockan är 8. Det är fan inte mycket. Jag är nyvaken. Men... nej, vi kör igång. Klara, färdiga, kör. Fy fan, jag är för mätt. Jag äter för mycket mat. Fy fan. Nej, fy fan, det kommer inte gå. Jag är för mätt. Nej, fy fan, hellbabies. Jag skulle ha gjort fan i frukosten. Här är bebis. Watch out.